Ta den här då. Helvete du. Ladda upp, ladda upp. Hur känns det? Jo, det är bra. Kolla. Har du knyter ordentligt med pallen? Ska du ha det här? Vad fan är mitt skit i här också? Ja, men det är det. Känns det, ser man? Vad ser man? Tack! Jag ser. Låt han trötta ut sig. Ser du vad han är på för djup, Micke? Nu ser jag, nu ser jag. Nej, det är en helle, för fan. Ja, bra. Får in där, snyggt. Bra Micke! Bra Simon! Ja! Du måste bort från strömmen! Oj, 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 oj! Jag ser den inte ens. Jag ser den. Nej, fy satan! Det ser fin ut. Ja, den är fruktansvärd. Han kommer rakt upp nu. Oh! Oh!
igenom han. Nu! Tacka handen han. Det är en kille för 17 år till. Jag släpper min handen här. Ja, gör det. Håll emot, Mats. Vill du ha hjälp? Orkar du hålla han? Han är snart trött. Surrar du med relingen då? Nej. Följa med mig krokan så vrider han av undersökningen. Ta bort den här linan. Nej, men det, låt den gå av. Skit i den. Låt den loss gå av. Den är ju vad den är. Du behöver inte försöka kroka loss den till. Du kommer bara... Bra. Så. Fan. Herregud. Jävlar, det är så mycket ras. Får du tag i? Nu. Försök att vända på honom om det går. Du får inte tag i. Nej, den är sinnessjukt stor. Kom igen, Micke! Du filmar. Hur känns det? Ja, det är drygt. Fixar vi? Är det mycket fixa? Där ja! Nej, det är bra. Nu har vi fram där nu. Det är bra. Nej, det är bra. Ja, vi håller på att säkra hoppa nu. Ta fram till en stort till. Känns det, Micke? Ja, det är skönt. Conversation. She's coming in 12:30.
defiant. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. Thank you.